till att debattera kulturminister Jeanette Gustafsdotter Socialdemokraternas svar på interpellation 445 av Jonas Andersson i Linghem, Sverigedemokraterna, angående kulturministerns besök i Stockholms moské. Ordet går först till kulturministern. Varsågod. Tack, fru talman. Jonas Andersson i Linghem har ställt frågor till mig om mitt besök i Stockholms moské i mars och vilka åtgärder jag avser att vidta mot islamism. Låt mig börja med att anknyta till det jag sa i interpellationsdebatten den 8 april 2022 med Jonas Andersson. Stockholms moské ingår i det statsbidragsberättigade trossamfundet Förenade Islamiska Föreningar i Sverige, FIFS. Alla statsbidragsberättigade trossamfund ska följa de regler som finns i lagen om stöd till trossamfund. Regeringen har inte fått indikationer på att FIFS bryter mot de regler som gäller för statsbidraget. I min roll som kulturminister så ingår det att besöka olika verksamheter för att bilda mig en uppfattning om vilka utmaningar som olika sektorer har. Jag har, som jag nämnde i vår förra debatt, träffat företrädare för judar, buddhister, kristna och muslimer för att höra vilka möjligheter de har att utöva sin religion i Sverige och vilka utmaningar de ser. Det är inte alltid så att vi är överens, men det är viktigt för mig att lyssna. Jag tror att man blir en bättre politiker av att lyssna och att föra dialog även med dem där man tycker olika. Stockholms moské har ett välfungerande samarbete med polismyndigheten. Jag förutsätter att om moskén och dess företrädare skulle vara ett nav för den våldsbejakande islamismen i Sverige så skulle polismyndigheten och säkerhetspolisen ha vidtagit åtgärder. Det vet vi har hänt vid andra moskéer i Sverige och jag har stor tilltro till rättsväsendets myndigheter. Tack. Tack så mycket. Ordet går till interpellanten Jonas Andersson i Linghem, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman. Ja, jag vill börja med att tacka kulturministern för svaret på interpellationen här idag. Och det var ju ett kortfattat svar i och för sig tycker jag på de frågor som jag ställde. Och vissa frågor undveks det faktiskt även att svara på, dessvärre. Min fråga om vilka politiska frågor som avhandlades under besöket i Stockholms moské fick ju till exempel inget svar alls. Och det verkar också som att ministern i sitt interpellationssvar har missat vad jag faktiskt frågade om i interpellationen. Jag kan ju börja med att säga att jag inte i min interpellation har påstått att Stockholms moské är ett nav för våldsbejakande islamism. Även om jag inte heller kan utesluta det. Men däremot har jag påstått att moskén har koppling till annan islamism. Och då mer specifikt till det islamistiska nätverket Muslimska brödraskapet. Och islamism är ju alltid ett problem. Inte bara när den är våldsbejakande. Och jag hoppas verkligen att även kulturministern håller med om det. Och det finns ju sammanslutningar av personer i Sverige som på den parlamentariska vägen vill införa islamisk särlagstiftning och liknande. Och det ser vi ju inte minst i det nya partiet Nyans som har fått viss medial uppmärksamhet på sistone. Och det kan ju handla om att man vill bedriva egna skolor, egna vårdinrättningar och ha olika typer av särlagstiftning som sagt. Och vi ser ju nu också hur det ropas på inskränkt yttrandefrihet, blasfemilagar och förbud mot koranbrännande efter påskhelgens korankravaller. För grejen är att med islamism är det inte bara metoderna som är problemet utan det är också slutmålet som man vill uppnå. Fru talman, kulturministern var alltså på ett studiebesök i Stockholms moské nyligen. Och jag finner inte heller det märkligt att man som ansvarig minister har dialog med trossamfund av olika inriktningar, att man träffar olika delar av civilsamhället. Det är ju helt rimligt rent generellt. Men självklart så spelar det ju roll vilka samfund
och vilka organisationer som man samverkar med som man legitimerar. Och Stockholms moské har ju länge pekats ut för att vara kopplad just till det islamistiska nätverket Muslimska brödraskapet. Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB, man har ju beställt rapporter, flera rapporter, där Stockholms moské just pekas ut för de här kopplingarna. Och en sån rapport är då, går ju under namnet Muslimska brödraskapet i Sverige, och den är från 2016. Och jag tänkte citera lite ur den. Där står det då, Stockholms moské vid Björns trädgård är idag den mest kända Muslimska brödraskapet institutionen i Sverige. Kanske kan den betraktas som ett huvudkontor för rörelsen. Här huserar en mängd olika organisationer som är knutna till Muslimska brödraskapet. Genom åren har aktivisterna i moskén lyckats bygga upp en myndighetsstatus där de konsulteras i frågor som rör islam och muslimer i allmänhet. Och även en annan rapport som har beställts och finansierats av MSB lyfter fram problematiken kring Stockholms moské. Det gäller rapporten Islamisk aktivism i en mångkulturell kontext, ideologisk kontinuitet eller förändring. Ja, så heter rapporten. Och där skriver man bland annat om en person vid namn Mahmoud Aldebe, som är en person som har koppling då till Muslimska brödraskapet genom Stockholms moské. Han är en tidigare centerpartistisk riksdagskandidat som har gjort sig känd för väldigt raka påståenden i offentligheten kring att införa islamisk särlagstiftning. Så det jag tänker nu är att se ministern något problem med att man nu är med och legitimerar och samverkar moskéer som har rapporter beställda av svenska myndigheter pekas ut för att ha den här typen av kopplingar. Litar inte ministern på svenska myndigheter och de rapporter som han har beställt i det här fallet? Eller var det så att ministern inte hade koll på de här kopplingarna helt enkelt? Tack. Tack. Kulturminister Jeanette Gustafsdotter, varsågod. Fru talman, tack. Jag tänker börja med att svara på det som Jonas Andersson avslutade med, om jag inte hade koll på de här utredningarna eller att jag inte kanske tog det till mig. Där vill jag vara väldigt tydlig, och där tänker jag också upprepa det jag sa inledningsvis. Stockholms moské tillhörde statsbidragsberättigade trossamfundet FIF. Och så vitt jag vet så har inte regeringen fått signaler om att FIFs agerar i strid mot detta regelverk. Det måste vara det grundläggande när jag på olika sätt träffar olika trossamfund. Jag kan också konstatera att jag är inte den första ministern som har besökt Stockholms moské. Fredrik Reinfeldt, Göran Hägglund, Gustav Fridolin, min företrädare Alice Bah Kuhnke. Listan kan göras lång. Och varken dessa eller jag har besökt moskén för att förhandla politik med Muslimska brödraskapet. Så det kanske svarar på din fråga vad vi pratade om. Det var absolut ett vanligt möte så som man har med trossamfund för att höra och lyssna på deras möjligheter och deras svårigheter. Och jag har inte besökt moskén för någonting annat, även om Jonas Andersson verkar tro detta. För mig som kulturminister så är demokratifrågan närvarande i alla beslut jag fattar. Mitt arbete utgår från en grundmurad uppfattning om att människans frihet att vara sig själv, leva som hon vill, tro på vad hon vill och älska vem hon vill. Jag vill också vara väldigt tydlig mot Jonas Andersson. I Sverige råder religionsfrihet. Det står varje medborgare fritt att tillhöra trossamfund eller avstå den rätten som hon behagar. Det är en mänsklig rättighet som jag kommer att försvara till mitt sista andetag. Att medvetet blanda ihop korten för att försöka sätta en bild av att religiösa per automatik är extremismer är inte annat än skamligt. Socialdemokratins idé om jämlikt och jämställdhet står i skarp motsättning till islamismens idé om ett samhälle styrt av religiösa regler som Jonas Andersson verkar tro. Jonas Andersson tog också upp
när det gäller skolor och att det drivs av islamister. Det vill jag också fånga upp och vara väldigt tydlig med, att vi socialdemokrater har länge velat reglera de religiösa friskolorna. Nyligen så har också regeringen remitterat ett förslag om ett etableringsstopp för konfessionella skolor. Och vi vill ta tillbaka den demokratiska kontrollen över skolorna. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Jonas Andersson i Linghem, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman. Ja, får väl börja med att tacka kulturministern för svaret. Kulturministern nämnde här inledningsvis att hon inte är den första ministern eller första regeringsmedlemmen som besöker den här moskén som har koppling till islamister. Det gör ju faktiskt inte någonting bättre, Jeanette Gustafsdotter. Det är bara värre faktiskt. Två fel gör ju inte ett rätt, som man brukar säga. Och sen måste jag också kommentera det med vad som är skamligt. Alltså att det är inte jag som blandar bort korten här, utan nu är det ju så här att kulturministern har ju varit i den här moskén som har de här kopplingarna. Jag tycker att problemet här och det som är skamligt är givetvis att regeringsföreträdare håller sig med det här. Att man legitimerar den här typen av ideologiska inriktningar, att man legitimerar islamism, det är problemet. Nu är det så också att det är viktigt att klargöra vilka frågor som faktiskt har diskuterats. Ministern har ju sagt här tidigare att det bara var ett helt vanligt möte och så vidare, som att det vore vilket som helst. Men det har ju på sociala medier uppmärksammats en del om vad moskén själv har skrivit om det här mötet. Man har ju till exempel tagit upp att man har pratat om mediedrev mot muslimska organisationer, om händertagande av barn med mera kan man läsa om. Det är så att moskén har en Facebook-sida där man skriver både på svenska och arabiska om det här besöket. Och det står ju lite olika information beroende på om man läser den svenska eller arabiska texten. Det framgår just det här om händertagande om barn. Det framgår i den arabiska delen, men inte på den svenska. Med anledning av den desinformationskampanj som vi har sett riktad mot Sverige från islamistiska krafter gällande socialtjänsten, vilket ju onekligen låter som att man har pratat om i någon mening, så är det ju självklart viktigt att vi får reda på vad som faktiskt har sagts om det här. För jag utgår trots allt i det här fallet från att moskén ändå inte hittar på att man skulle ha pratat om det här tillsammans med kulturministern. Och när vi nu har sett de här mycket våldsamma, obehagliga korankravallerna som har drabbat många av våra svenska städer, inklusive området Skäggetorp i Linköpings kommun där jag är bosatt, så är det viktigare än någonsin att vi verkligen ser till att vi inte legitimerar de här islamistiska krafterna. Och även de följande rop på att vi ska införa olika typer av islamistiska blasfemilagar som också har haglat här efteråt. Så jag skulle vilja veta om det stämmer, kulturministern, att ministern tillsammans med moskén har diskuterat mediedrev mot muslimska organisationer och omhändertagande av barn. För att givetvis så är det så att det är av intresse att veta om man har pratat om den här desinformationskampanjen tillsammans då med en islamistkopplad moské. Och sen så vill jag också fråga, tycker ministern verkligen att det är lämpligt att diskutera den här typen av frågor om islamistkopplade moskéer? Tack. Tack för det. Då går ordet till kulturminister Jeanette Gustafsdotter. Varsågod. Fru talman, tack. Ja, att jag legitimerar extremism, som Jonas Andersson säger, det vill jag börja med att bemöta. Det är direkt lögn. Regeringen är och har varit tydlig i all kritik mot all form av extremism. Våldsbejakande islamism är ett problem. Och regeringen har vidtagit en rad åtgärder för att komma åt denna. Jag tänker återkomma till dem väldigt snart, men med risk för att jag annars kanske kan uppfattas som otydlig när det gäller med mina svar, så vill jag ändå koppla tillbaka på den frågan som Jonas Andersson också ställde. Har vi diskuterat det ena eller det andra? Där hänvisar han till en Facebook-sida. Jag, som Jonas Andersson vet, så tycker
Och så finns det ju risk att vad andra har skrivit inte håller sig till vad som faktiskt är sanningen. Nej, vi har inte diskuterat det som Jonas Andersson pekar på. Och nästa gång så uppmanar jag dig till att faktiskt besöka moskén och prata med dem på plats för att se vad är sagt och vad är inte sagt. Att också peka på att politikers besök är någonting som gör att det blir mer allvarligt. Det vill säga att olika politiker har uppsökt ett trossamfund för att lyssna på möjligheter och svårigheter för just det trossamfundet. Precis som när man träffar andra trossamfund. Det ser jag som ytterst allvarligt. Att folkvalda politiker gör studiebesök, det tycker jag är någonting som bara stärker vår demokrati och ingenting annat. För då lyssnar man också på medborgarna. Och det tycker jag och uppmuntrar också Jonas Andersson att göra. Jag vill dock ta tillfället i akt för att berätta vad vi har gjort så att inte vi blir beskyllda för att vi stödjer extremism. Jag vill än en gång vara tydlig med det. Det gör inte regeringen och det gör inte Socialdemokraterna. 2017 så gav regeringen bland annat Brå i uppdrag att inrätta ett nationellt centrum mot våldsbejakande extremism, CVE. Det inrättades den 1 januari 2018. Regeringen har 5 fokusområden för sitt förebyggande arbete. CVE är den första och den viktigaste av dessa. Det krävs nationell samordning för att både kunna stödja kommunerna och stödja och samordna alla aktörer som behöver vara på samma bana för att vi ska kunna pressa tillbaka alla former av våldsbejakande extremism. Det är ett omfattande arbete som jag är stolt för. Och när jag ändå håller på att säga vad vi har gjort så vet också Jonas Andersson att det har tagits fram en utredning och att det pågår arbete med proposition just nu för att komma åt eventuella felaktiga stöd som delas ut till trossamfund eller civilsamhället som inte är demokratiska. Vi hoppas kunna lägga fram det som lagförslag, det vill säga som proposition, innan valet. Tack! Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Jonas Andersson i Linghem, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, fru talman. Tack. Och till att börja med vill jag säga till kulturministern att jag besöker gärna trossamfund och det har faktiskt gjort många gånger. Men till skillnad från ministern så tänker jag inte se till att besöka några trossamfund med kopplingar till islamism. Och det har jag aldrig gjort och det har jag inte för avsikt att göra heller. Sen tycker jag att det är väldigt intressant att vi nu får höra då från Jeanette Gustafsdotter att hon och moskén har helt olika uppfattning om vad man ska ha pratat om i den här islamistkopplade miljön. Då. Att, här sägs det att man inte har pratat till exempel om den här desinformationskampanjen om omhändertagande av barn och liknande, men det säger moskén. Så det finns alltså olika uppfattningar om det här. Det tycker jag är en väldigt intressant del av det här. Sen tycker jag att det är svårt att neka till att det är företrädare för islamistiska nätverket Muslimska brödraskapet som ministern och den socialdemokratiska regeringen faktiskt har träffat under det här besöket. Och då syftar inte jag bara på kopplingar som moskén har enligt utomstående, enligt forskare, enligt rapporter beställda av MSB. Utan det är faktiskt så att personer som ministern själv har träffat under besöket och som syns på bild därifrån, de har ju faktiskt själva berättat om de här kopplingarna i medial tidigare, då, att man har de här kopplingarna. I en artikel i Dagens ETC från juni 2013 så säger då imamen Mahmoud Khalfi att ja, det är ingen hemlighet att vi har kopplingar till brödraskapet. Vi väljer det som riktning, men det är inte så att vi får direktiv från Marocko eller Egypten vad vi ska göra. Vi är en självständig organisation i Sverige. Det som är fel är att brödraskapet har svartsmålat som terrorister i media. Så säger han. Och när nu företrädare som ministern har träffat själva berättar om att man har de här kopplingarna så undrar jag hur ministern ser på detta. För att man förnekar ju här innan att man skulle ha träffat Muslimska brödraskapet, men personer som man uppenbarligen har träffat säger ju själva att man har den här kopplingen. Hur går det ihop, Jeanette Gustafsdotter? Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till kulturminister Jeanette Gustafsdotter. Varsågod. Tack fru talman. Ja, tack.
Jonas Andersson säger att han gärna besöker trossamfund, men han tänker inte besöka moskén. Det tycker jag är väldigt tråkigt faktiskt, för då skulle du kunna ställa den frågan och också kanske ta del av just det trossamfundets värderingar på olika sätt. Att göra kopplingar till att jag besökte det för att stödja islamism eller muslimska brödraskapet, det är faktiskt till att göra konspiratoriska kopplingar. Och sådana kopplingar görs bara i konspiratoriska forum. Och tydligen också i Jonas Anderssons huvud. För så är inte fallet. Låt mig få avsluta denna debatt med ett tydligt budskap. Vi måste kunna göra två saker samtidigt. Dels måste vi med kraft bekämpa våldsbejakande extremism, oavsett om den är politisk eller religiös. Regeringen har presenterat en rad insatser inom detta område, och inom mitt område så handlar det främst om att inga skattemedel ska gå till organisationer som motverkar de värden som vårt land bygger på. Jag tror att det är en klok politik att både bekämpa våldsbejakande islamism men samtidigt ha en dialog med den del av det muslimska civilsamhället som lever upp till de krav som ställs. Sverige är en välmående demokrati där flera olika religioner får plats och kan samexistera. Det är jag stolt över. Tack. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation